Genom att sammanbinda punkter i ett koordinatsystem till linjer så får man grafer, kallas det i koordinatsystemet. Här har vi fått 3 stycken grafer i det här koordinatsystemet. Det här koordinatsystemet så har man x-axeln motsvarar antal föremål. Och y-axeln, den motsvarar vad föremålen väger i gram. Så det här koordinatsystemet visar alltså olika föremålsvikt. Man har vägt, satt in punkter och sen sammanbundit punkterna med en linje. Vi har då fått en graf för vad det är röda kulor vad de väger. Vi har fått en graf för vad vita kulor väger. Och vi har fått en graf för vad några korkar väger. Alla de här graferna är ju räta linjer. Om man då tittar på de här linjerna så kan man bara genom att titta på linjerna läsa ut vilka som väger mest och vilka som väger minst. Linjen för korkarna, den har minst lutning. Och den med röda kulor, den har störst lutning. Det betyder att de röda kulorna är tyngst. För varje steg den ökar i x-led så ökar den väldigt mycket i y-led. Om vi däremot tittar på korkarna så för varje steg i x-led så ökar den väldigt lite i y-led. Så att korkarna är lättast, den har minst lutning. Och de röda kulorna är tyngst, den har störst lutning. Om vi tittar på ett annat koordinatsystem. Här har man valt på x-axeln att ha tid i minuter. På y-axeln så är det sträcka i kilometer. Sen har man satt in koordinater för hur långt då olika fordon hinner på olika tid. Det blir ju alltså fordonens hastighet. Om vi tittar på de här graferna är också räta linjer alla 3. Så ser vi grafen för cykeln, den har minst lutning, sen kommer mopeden och sen bilen. Och då kan vi se att för varje steg i x-led så ökar cykeln minst i y-led. Och för varje steg i x-led, om man tittar på bilen, så ökar den mycket mer i y-led. Så att bilen får mycket större lutning än vad cykeln får. Och det är ju så att bilen har högre hastighet än vad cykeln har. Så lutningen på en graf i ett koordinatsystem, den kan alltså säga oss en hel del.